Ja, jag heter Marcus Pollack, kommer från Vansbro i Dalarna. Jag är 19 år gammal och tävlar i nordisk jaktkombination. Det är fyra grenar, två hagelgrenar och två kulgrenar. Det är löpande älg och så är det stillastående råbock. Så är det compact sporting och så är det nordisk trapp. Det som gjorde att jag började med skytte, det var väl när jag började vistas på skjutbanan för övningen för jägarexamen då. Och de började dra med en på lite mer grejer. Man var väl där och tränade mycket och sen fick man med sig kompisar. Mitt bästa minne från skytte, eller den största meriten som jag ser då, det var väl när jag vann nordiska mästerskaperna, gjorde jag. Och det var riktigt stort, det var grymt kul. Den största drömmen jag har egentligen, det är väl att vinna seniorklassen på nordiska också. Det är väl målet.